Hallå allihopa och välkomna tillbaka till en ny video på kanalen. Idag är det så att jag tänkte köra en runda med bara Zone OS. Jag har fått den av en kompis som var snäll och köpte hem en till mig. Och det är ju en av de mer överstabila midrangesarna man kan hitta typ. Rätta mig om jag har fel, det finns säkert liknande, men fruktansvärt överstabil i alla fall. Sen är det så att jag har fått ett nytt kamerastativ av min kära vän. Han tyckte att jag skulle ut och filma lite mer. Så att här är jag. Det är lite regn och blask och snö, men vi får se. Jag tänker att vi ska köra lite och se och hoppas att det är uppehåll i alla fall. Så att vi inte blir dyngsura och att diskarna är dyngsura. De börjar redan bli lite blöta. Sen har jag såna här friktionshandskar som funkar rätt så bra faktiskt. Med tanke på att vi inte har några megalånga hål heller så kanske jag tänker att jag kan spela med dem. Så att jag bär inte med mig så jättemycket, utan jag har en putter innanför cirkel 2, så kör vi putter, och allt utanför kör vi Zone OS. Jag har inte spelat så mycket med Zone OS heller, så att det blir även en övningsrunda och lära mig disken lite. Så att vi börjar på hål 1. Häng med! Jag både halkade och disken for in i skogen, men en bra bit ner i alla fall, så vi kanske kan lägga fram därifrån för ett par. Jag ligger här rätt inne i skogen, men som ni kan se så har jag faktiskt en liten lucka, så förhoppningsvis så kan jag putta mig igenom. Höll i alldeles för länge, men jag ligger vid korgen. All right, hål 2 är en svag hyzer som går in till vänster upp på en kulle. Jag förhoppningsvis så går jag förbi stolpen i alla fall och tar mig en liten bit förbi den, så kanske jag kan kasta fram därifrån. Det blir skitbra. Därifrån kan jag kasta upp till korgen. Enkelt par. Nu har vi det där korta hålet igen. Så det får bli en väldigt, väldigt lös forehand. Så hoppas jag att jag inte råkar kasta för långt eller att den fejdar alldeles för tidigt. Eller ta mitt i trädet. Tyvärr så la jag mig nere i ån. Och det positiva är att det är fruset, så att det går ju bara att stå där. Det är ingen OB eller någonting här, utan det är ju hazard alltihop utanför ringen givetvis. All right, då har vi hål 4. Det är en par 4. Den går ner till vänster och korgen ligger långt åt vänster där borta. Så min plan med zonen är att bara skicka mig rätt ner, fejda lite och sen kasta därifrån för att ta mig över bäcken som är där nere och OB. Lagom. Right, jag ligger precis nedanför här vid. Korgen är bakom det stora trädet i mitten. Jag vet inte om man ser det i kameran. Så egentligen har jag bara en hyzer rätt in till korg. Och så ska man lyckas med det med. Perfekt. Jag ligger nog under korgen, tror jag, på en birdie till och med. Förhoppningsvis en tap-in.
Här har vi en hyfsat lång par 4. Lång och lång, det beror på vad man mäter med. Men den svängen är höger. Det är långt för en OS att komma hela vägen. Så att försöka gå förbi andra stolpen och ner höger. Och sen tar vi nästa kast därifrån. Eller så tar man sig innanför stolpen och håller på att träffa första telefonstolpen. Men jag kommer en bra bit i alla fall, så kanske har något därifrån. Det är typ sämsta färgen på disken när det är snö ute. Men den ligger där nere. Så att jag har ju faktiskt en fin lucka och korgen är borta vid elstolpen längst där nere. Jag vet inte om man kan se den, men längst ner där i alla fall, dit ska jag. Jag griplockade den lite så den gick utåt alldeles för mycket åt höger, men den, i och med att den är så överstabil så kom den ju tillbaka, så att jag ligger för ett par i alla fall. Ja, jag träffade korgen! För den som har lite mer styrka än vad jag har så skulle de säkert kunna kasta en Zone OS på bara ren och skär hyzer. Så följer linjen här ganska fint och går runt buskaget. I och med att jag är lite klenare än många andra så får jag nog dra lite anhyzer. Så att den planar ut lite och kommer tillbaka och går runt skogen istället. Så förhoppningsvis så landar jag inte mitt inne i skiten. Strålande. Jag tror nog inte jag hade kunnat göra mycket bättre härifrån faktiskt. Eller därifrån. Så jag ligger ju mitt på och det är bara att försöka ta sig fram. Förhoppningsvis gå i korgen, men det är lite för långt. Ett bra försök. Right, då har vi ett rakt kast. Det är 68 meter par 3. Försöka flex forehanda någonting som förhoppningsvis lägger sig till, till höger istället för in till vänster. Där är rätt mycket skit. Så förhoppningsvis någonting som jag kan få igenom gapet i alla fall. Den var på väg tillbaka i alla fall, men tyvärr så fastnade jag inne i skiten. Första kastet alldeles för mycket Annie och andra kastet alldeles för lite Annie, så jag drog ut på långt till höger, tyvärr. En buggy. Här kör vi nog samma princip. Försöka att flex forehanda någonting på insidan, på vänstersidan. Som sen går tillbaka och kommer runt och lägger sig i mitten. En par 4, så att lägger jag mig någonstans i mitten så tror jag att jag kan spela framför par i alla fall. Förhoppningsvis eventuellt en birdie. Jag ligger precis här nedanför. Så att det blev ju ganska bra kast. Man vill inte ligga för mycket till vänster och inte för mycket till höger heller. Så att jag ligger bra. Jag hoppas att jag ska kunna spela fram mig med zone därifrån. Gå på utsidan så att den fejdar in mot korgen som står mellan träden där. Där fick jag för mycket hyzer på den så jag ligger långt ifrån korgen, men jag har i alla fall kunnat spela framför par, inga problem.
Det var bra höjd, bra försök igen. Tyvärr ingen birdie. Håll 9, 66 meter, lite knivig. Korgen är, man ser den precis i kameran här borta mellan träden. Men så är det också mando på trädet som är här vid. Så man måste gå utsida, en ordentlig hyzer. Så en zone passar ju på detta hålet. Om man inte gör så och missar mandot, då blir det inte bra. Missar man mandot så har vi en dropzone-platta här precis. Och då har man antingen en hög hyzer på utsidan eller en forehand på insidan. Och jag brukar köra insidan faktiskt med en forehand. Jag tror jag ligger okej där. Sa jag att jag brukar ta insidan. Inte för att jag brukar missa mando. Ibland ska man ha tur. Måste anstränga sig på puttarna lite mer. Hål 10. Det svänger kraftigt in till höger. Korgen ser man inte härifrån. Men i och med att jag kör zone OS så blir det nog en forehand och bara försöka gå förbi. Det är mittenträdet på högersidan där. Vanligtvis så kör jag någon anhyzer som förhoppningsvis flexar tillbaka mot korgen. Men det går inte idag. Och givetvis för att man pratar om trädet så träffar man trädet. Det var det jag skulle gå förbi, inte rätt i. Jag har en liten chans att ta mig igenom här. Jag ligger här vid en anhyzer som flexar tillbaka lite. Eller förhoppningsvis bara går ganska så rakt. Så vi får se. Jag är lite rädd för trädet och slå i. Här ligger vi i korgen. Frågan är hur många gånger jag håller på att ramla i den här videon. Det här hålet är ganska kort och det svänger av ganska mycket till höger. Ganska snabbt också. Så att en forehand zone OS borde funka rätt så bra. Sen är det jag som kastar så att man vet ju aldrig. Kan bli en birdie. Skulle vilja påstå att det blir nog en birdie. Meter par 4. Väldigt mycket träd. Trippelmandot. Jag tror jag tänker mig en anhyzer backhand. Bara för att det är mer öppet att ligga på vänstersidan än en flex forehand för att lägga sig på högersidan. Så jag tänker förhoppningsvis gå mot vänster i alla fall. Och träffa mando. Jag ligger mitt i fairway i alla fall, så förhoppningsvis så kan vi komma en bra bit därifrån också. Lite lågt men ett bra kast, så jag ligger ju för att kunna spela fram till par i alla fall. Man ser korgen uppe på kullen, jag ligger här, min förhoppning är att kasta runt träden och lägga mig vid korgen. Jag tror kanske istället att en flex forehand är bättre runt träden. Det blir lite avkapat med det stora i mitten.
Så kastar jag för lågt igen. Måste få upp den mycket mer. Jag har en putt, men det är väldigt lång putt. Jag känner att jag har svårt att lita på överstabiliteten i disken. Så när jag drar mina forehands, flexar, så lägger jag den för platt. Och så drar den iväg. Eller samma sak egentligen med mina anhizerkast. Jag är så rädd att de ska dra iväg utåt. Men ja, återigen ett anhizerkast, backhand, som förhoppningsvis dimper ner mot vänster sen då. Försöka lita på den mer. Mycket, mycket bättre. Gäller att prata om det, då vågar man mer kanske. Men jag ligger nog under korgen. Vågar lita på mina puttar med. Hål 14 är en lång uppförsbacke, så att jag räknar inte med någon birdie på detta hålet. Jag kommer inte ens upp med en fairway driver eller vanlig driver. Så jag försöker bara flexa någonting. Öva på och lita på flex forehanden och testa och se om jag kan lägga mig uppe i mitten någonstans bara. Då vågade jag ändå ta i lite och lägga den på en ordentlig anhizer, men nu ville den inte flexa ut riktigt så mycket som jag ville, men det kan vara att det är motvind eller något annat. Men jag ligger bra i alla fall, för ett par. Ingen kommer ihåg en fegis, så vi provar väl en flex forehand till för att ta oss upp till korgen kanske. Tyvärr så tog den tvärstopp när den landade på marken, men jag har en putt även om den är lång. Bara rakt fram egentligen. Antingen anhizer, backhand eller forehand. Vilket som. Försöka lägga sig i mitten och sen spela upp till korgen därifrån. Diskarna är så jävla blöta nu, så allting glider ur näven. Även om jag inte ska försöka skylla på det. Men dyngsut och handduken är blöt och jag är blöt. Jag tror tyvärr inte jag har mycket till linjen någonstans. Så vi, jag tror det bästa vi kan få är nog en buggy härifrån. Det är ju ifall man skulle ha tur att pricka den linjen. För korgen är där. Så alternativet är att gå runt långt på utsidan. Men då är det en buggy, så frågan är om jag ska chansa. Sen är det en väg precis där bakom som är OB, men YOLO. Jag prickade linjen, men det blev alldeles för lågt, tyvärr. Men jag gick inte OB i alla fall, så bara en buggy kanske. Det är hemmalinjen att gå här utanför. Det är nog en buggy i alla fall. Det är också ett bra hål för just zone OS eller någonting överstabilt. Ett kort hål men som svänger kraftigt åt vänster. Korgen är ner bakom dungen där vi. Det var snäppet hårdare, så hade jag gått förbi trädet och lagt mig rätt bra, tror jag.
Så nära på rädda par. Här gäller det att få en ganska så bred hyzer så mycket jag kan egentligen med träden som finns. Så innanför träden men så brett ut som möjligt för att lyckas gå förbi mitten träden, båda de där. Så är korgen på andra sidan lite högre upp. Mina krafter börjar ta slut. Kanske räddade paret där faktiskt. Sista hålet, par 4, let's go. Okej, hörni, hål 18, sista hålet. Ganska så tajt linje. Man vill inte kicka varken höger eller vänster. Så försöka gå så rakt som möjligt här och sen bara fejda lite upp till höger på slutet. Förhoppningsvis. Lite för lågt. Hade jag fått upp den lite så hade den kommit tillbaka. Men jag tror jag ligger öppet i alla fall. Jag fick ingen tråkig kick. Givetvis så lägger man sig bakom det största trädet på hela fairway. Får se lite hur vi ska lösa detta härifrån. Allting går rätt ner i backen just nu, men jag ligger mitt i fairway så ett par kanske. Den hade varit god att avsluta med om jag hade satt den, men. Jag är nöjd. Jag har ingen koll på vad jag gick på, men det kommer stå på skärmen för er. Och jag får veta det då också. Men jag tror det kändes bra. Kanske plus 2, plus 3 någonstans där. Förhoppningsvis. Stort tack till min polare som har köpt disken till mig. Och min andra polare som har köpt en julklapp, stativet till mig. Vill ni se mer? Lämna like, lämna gärna en kommentar. Säg vad jag gjorde fel. Säg hur dålig jag är. Eller bara ge någon snäll kommentar. Hur som haver. Tack så jättemycket för att ni har kollat. Glöm inte att likea. Så hörs vi i nästa video. Ha det gott. Hej.